Nu är det äntligen dags för en uppdatering i den här videoserien om paprika från frö till frö. Förra året så spelade jag ju in 5 delar och det var när jag skördade paprikan till och med. Men sen så flyttade jag ju från det här stället som jag bodde på tidigare. Och då hann jag helt enkelt inte spela in det här med frötagningen. Så att jag ska göra det nu helt enkelt, tänkte jag, ett år senare. Men likväl en paprika som är sådd från frö på samma sätt som jag gjort i de tidigare videorna. Och jag länkar till spellistan här efter i slutet av videon, så kan du se de andra videorna också om hur jag sår och planterar om och så vidare. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling, där jag pratar om odling med trädgård i zon 5 i Sverige. Och jag har den här kanalen för att jag vill informera, intressera och inspirera dig till ett liv med mer odling. Jag har inte full koll på hur mycket paprikor korsar sig med varandra, men jag hoppas att de här ska vara ganska så sortäkta då. Det här är ju en Kelvington Wonder som jag har här, och det är ju en favorit. Yellow heter den här då. Jag brukar odla den röda också, men det har inte blivit så många röda plantor i år, men den gula är här. Och jag har också låtit den sitta på plantan väldigt länge. Så om du ser på färgen så är den ju väldigt orangegul. Så den har både skiftat ifrån den här gröna färgen till det gula och sen har blivit lite mörkare, för att jag vill verkligen se till så att den är så mogen som den kan bli. Den är också lite mjuk här i toppen, så jag hoppas att den här ska ha bra frön i sig. Det är också den som är störst och bäst i formen, så jag har valt den utifrån det också. Men nu ska vi skära in i den och se vad vi hittar. Jag misstänker att det inte kommer vara så super mycket frön, men en paprika har ju du sett förut hur det ser ut med fröna. Ska vi se så vi inte tappar bort några frön här nu då. Jag har ju som sagt odlat den här paprikan tillsammans med andra, den röda sorten och sen också chili, så att det skulle ju kunna tänkas att den här har korsbefruktat sig. Det man kan göra för att undvika det är ju att när man ser en blomma på paprikan så sätter man en liten påse ovanpå, och då är det en tygpåse, inte en plastpåse, ovanpå blomman och sluter den tätt så att det inte kommer in någon pollinatör och kan blanda in sig i de här, alltså blanda in annat pollen i till själva blomman. Det har jag alltså inte gjort. Så vi får bara hålla tummarna för att det här är en paprika som inte har hetta i sig. Men annars så skulle jag ju ha gjort det om jag hade tänkt och varit lite noggrannare. Om man inte odlar någon chili så är det ju inga problem. Då kan man ju lugnt få en mild paprika. Du kanske har erfarenheter av det här med att ta egna frön på paprika. Om du har fått någon stark paprika någon gång då, så kan du väl kommentera om dina erfarenheter om det helt enkelt. Här var det rätt många frön ändå. Mer än jag förväntade mig. Nu kommer jag inte torka de här i skålen här tror jag, utan jag lägger dem på ett papper istället så att de kan torka. Men så här ser det alltså ut. Så att de torkar ordentligt och inte ligger tätt emot varandra då. Så paprika från frö till frö, här blev det resultatet. Jag har äntligen fått frön från paprikan som jag har sått, och de här kan jag alltså så nästa år. Men jag länkar alltså spellistan så att du kan titta på hur jag gör när jag sår och omplanterar och planterar ut och när jag skördar paprika i växthus. Om du är intresserad av att prova på det med paprikasådd nästa år.